Är det du som ska städa på den här parkeringen efter det här? Nej, det hoppas vi inte. Poliserna förföljer mig. Är du här för att hitta Jesus? Ja, det är. Jävla lite halvkast, men det är ändå... Varför är du inte på Norge-resan? Jag har fel om. Det är jävligt sunkigt alltså! Varför är du, varför ska du på Elmia igen i år? Nej, jag ska köra. Fan, du syns på dig i ansiktet bakom. Vad fan, jag var stor i fyra dagar. Vad tror du? Och Valle, vad gör vi? Vi är på väg till Elmia. Och oh, fan. Jag har fått en burk här och åker Mercedes 211 lång. Nej, vad Kullström. Och Kullström är här. Kan inte bli värre där. Det är ansiktet av en obekväm person. Nej, vänta, vänta. Det här är ansiktet av en obekväm person. Tyder hon riktigt rör. Här är alla raggar i alla fall. De är här. Här är Jakob, han är den största raggaren av dem alla, tyvärr. Det är helt imponerande att han inte ligger och sover. Kolla. Hej och välkomna. Det är sjukt att du inte sover. Jag vet. Jag har varit vaken sedan en halvtimme tillbaka. Så ikväll är klockan 8, då är det läggdags. Vi är i Eksjö. Och vi har precis mött upp er. Så Jesper har säkert filmat det intro, så vi är i Eksjö nu. Möter upp er. Jag är skitfull för jag så... drack fan tre burk innan vi lämnar mitt hus. Jag kommer så inte vara med på afternoon på Asien, för att man sover. Jag kommer från lakritsshot. Fan, ska vi rulla? Okej, har vi något mer vi måste visa på den här? Ocean Storm, eftermarknad. Vågar jag gissa på att det är 19 tummare? Kör vi 19? Helt rätt, helt rätt. Ja, vi kör 19. Ska vi åka? Ja, vi hörs sen av oss, hej då! Hej, hej! Den där, tror du att den är ute efter oss? Den nej. Där som åkte där. Kolla där bakom oss då. De är ute efter oss. Bäst puss, bäst puss, bäst puss. De är ute efter 740. Det är bara att bryta på engelska. Bara, no, sorry, I don't know what you say, dude. English, please. De bara, vi hör vi bryter det svensk. No, no, I don't speak Swedish. Nej, polisen stannar. Kullström. Vi är icke på Dalfot och jag. Det är verkligen pissa alltså. Kullström är ju bara här för att överåka så vi verkligen vårdar den här limon så att vi inte hoppar in. Ja, kolla på innertaket då. Det är så jävla vårdat. Ja, det är ju en liten grej. Jag skulle göra en kullerbytta. Men Kullström puttar mig. Det är Jesper som drar in laxen, det är Ivar som sitter på den. Och det är vi som förstör. Det är bra. Det är som kostcirkeln ungefär, vi döda djur, vi äter dem och föder dem. Filma golfen då, kolla. God. Polishelikopter. Det är en polishelikopter. Ja. Valner, den är ute efter dina flickvänner. Ja, den är ute efter dina flickvänner. Dumpen. Men nu hon tar beep. Valner, vart är vi nu då? Ja, hej på er. Några har inte kört förköp. Så vi måste vänta på dem nu. Men jag är så jävla taggad faktiskt. För jag har faktiskt en del fordon som jag vill titta på faktiskt. Som Stokes, Fritz Hagens, Bubbla och lite grann. Så det ska bli riktigt jävla roligt faktiskt. Ja, jag kan bli en bra SVT-reporter. Lycka. Han är, nej, Malmö. Det var min. Men alltså... Malmö skulle kunna vara i början av alla filmer. Bara, idag, mina damer och herrar, ska vi kolla på när Lucka skruvar full. Precis som vanligt. Fast Lucka dricker inte längre. Men Jesper kommer ju lyfta den här gamla trenden nu som vi körde förra året. Och det är ju då att vi är på Elmia A6 och Gargasnipar. Vi ska göra det här inte tänkte jag. Det är därför jag är med den här maskinen. För jag vill minnas att förra året så var vi här och gargasnipade, sa du. Så jag tänker att vi lyfter den trenden igen nu. Det ska vi göra. Det är därför jag är med den här. Det är bra. Det är mitt gargasnipverktyg. Den här, den ligger något åt. Så nu ska vi bara lägga fyra så att han får sitt förköp. Sen är det liksom bara klart och betalt. Så vad vann vi? Ja nu! I'm not afraid to die.
two hours later ifrån. Det där ni precis såg Helmia liksom. Ni är bara sitter där som jävla diplomater och sitter. Nej, vi är på A6 i alla fall. Vi har tagit oss hit nu. Och lite Benz, för det är kallt som fan ute och vi har blivit gamla och tråkiga. Så vi sitter där inne och myser i Benzen, jag och sen de här två bakom Bigel som sitter här. Ja, Luca är bak med, men han är fortfarande sliten. Bakfull är. Ja, han har ett bakfull eller något. Nej, så vi sitter bara här och myser lite. Lyssna på lite musik i vanliga fall, det blir copyright, så nu måste det vara knäpptyst inne liksom. Men nej, så vi tänker att så fort det har börjat mörkna lite så man får lite god ljus här inne och tänder lite lampor. Okej, vem sover? Så tänkte vi börja filma lite. Vi ser om vi kan få med Luca på det där. Du är så tråkig, Luca. Var du åka hem och sova? Luca, väx upp. Är du för ung för att vara på A6 eller vad frågan? Vad när vi står? Det är ju faktiskt ganska sant. Inte för att jag har sett det. Vi har massa, du vet, det har varit så jävligt, ni som har med på Snaps och historien, det har varit så jävligt mycket folk som har varit slitigt Luca nu. För fan, när jag kom hit, det var ju som ett jävla ormbo med folk runt om bilen som skulle ha på autografer och grejer. Så man har ju liksom fått vara lite undercover här inne nu. Jag har skrämt bort dem. Okej, så då säger vi så här va, att Luca skriver bara autografer till snygga blondiner alltså. Vad har du fler för krav? Ja. Vad har du mer för krav? Jag är kravlös. Nej, bra. Har vi något? Skulle ha dragit ut en sån här, finns det inte sån? Högtryckstvätt som är på batteri typ. Fan. Det kanske inte finns, man måste ju köra vatten. Annars skulle man... Fan, vad tror du ska spola med? Annars kunde man bara blåsta av bilen här på plats. Ja, men. Luca, försök inte att idiotförklara mig. Du är den största idioten. Vadå, måste du ha vatten? Ja, man måste ju ha vatten, men det måste ju finnas en högtryck. Ja, men nu är det så att den här Big Ellen här tror att han har bra ljud i sin bil. Ivar. Då är det så här. Vi är på Elmia. Det är A6. Det jag tänker är att vi ska bara köra lite intervjuer. Kolla vad folk gör. Det är A6. Vad fan har vi att förvänta oss? Det är liksom, det är folk med rosa hattar. Det är folk som dricker Pripsblå. Åh, fy fan, du. Det är liksom, det är A6. Vad tycker du om A6? Det är lite halvkast, men det är ändå gött. Mycket limousiner och skit här, så jag känner mig lite som hemma, jag ska inte ljuga. Jag tänker att vi ska typ plocka upp random folk. Hey. Vad är det för channel? Ja, det vet jag inte. Det är SVT. Det är SVT! Är du rädd för lite så här ombesiktning? Nej, det är redan något på. Nej, vad vart det? Nej, blinkar fram. Konstant lysande. Har du varit på utställningen eller drog du direkt hit? Nej, jag har varit på utställningen. Det är som... Jag tror inte på dig ett dugg. Vad får dig att inte tro på mig? Nej, jag tror inte på dig. Hej då! 940 eller 940 eller V70 TDI genet. Vänta, säg en gång till.
vad fan sa jag? 940 eller V70 genet till dig. Vad fan sa jag? V70 genet till dig eller 940. Jag säger då 940. Ja, ja. Det är jag. V70 eller genet. Nej, nu sa jag samma. Vad gör du här? Nej, jag vet inte. Nej, jag bor här. Det var gott. Det var faktiskt ganska gott, jag ska inte ljuga. Alltså jag ska ha respekt för det, vet du hur kallt det är ute? Kolla nu om jag blåser. Ser du att det ryker, det är så jävla kallt här. Så om jag har lunginflammation imorgon så är det på grund av mig. Flanell. Det där kommer jag behöva censurera, vad har du att säga om livet? Ja men det är fint, åsäk sig. Blir det här censurerat? Ja, risk finns. Okay. Vad fan! Så här, vi vill kolla vem som lite äger den här farkosten. Kolla här. Det är lite limousin. Det är lite groggplanka. Vem äger den här? Hon är en tjej. Ja, klart som fan. Hur roligt är det att söka chaufför varje helg till den här? Det är ju inte mitt problem, det är ju chaufförernas problem. Men du måste ändå söka en chaufför till den här. Ja, men det är deras problem att de behöver köra. Jag tackar för våran lilla tid. Ja, ha det bra. Detsamma. Hej då. Hej då. Kolla den här då. Vad gör du? Leta glas, vad ska ni på glasflaska? Kollar du efter fitment eller? Alltid. Hittar du något fitment? Nej, inte här i alla fall. Får man göra så här? Får man göra så här? Vad säger polisen då bara? Är det du som ska städa på den här parkeringen efter det här? Nej, det hoppas jag inte. Jag ringer och ber mig städa upp imorgon, så ja. Du ställer upp eller? Nej, absolut inte. Alltså, det är helt stört med folk här på den här jävla parken. Jag fattar inte, alltså det är minus. Jag fryser så jävla mycket. Vad sa du? Jag träffar dig på X. Jag har aldrig varit på X-hus. Vilken lugnare! Stå här så du får med hela limon. Fan Jesper Sten. Nej. Nej. Hur roligt är det att äga en fast på limon? Är det YouTube nu? Ja. Det är huvudvärk. Det är det. Jättemycket huvudvärk. Och jag kan tänka mig att den här, eftersom du har kört en tele, mer reggad och besiktad och allt sånt här som det ska vara när man ska åka på en väg. Vad är det? Vem är reggad och vem fan är besiktad? Kolla passformen här. Det här är, den är vågad. Den är lite vågad. Det var väldigt vågat. Ja, lite vågat. Ja, okej, okay, lite vågat. Vad tycker du om ledslingan som går här? Jag måste filma den ledslingan. Den har jag inte sett innan. Den är lite fin. Så som har haft hemma. Ja, dra upp på trädgården lite sådär. Ja, eller har jag hängt bakom bilen bara. Så grannarna låter klaga på. Ja, jo. Hello guys. Hello guys. We speak English. Yes, we speak English. Och du kör idag kan jag tänka mig. Absolut inte, jag kan inte köra. Vad tycker du, A6 eller en kväll på Ikea? Fan, jag kommer skämmas sönder när jag kollar på det här. Eller, va? Men, vad säger ni till mig? Jag sätter någonstans. Nej, men det tror jag. Men du är sån kändis ju. Alltså, skulle du ta en Merca W210? Eller en V70 genet till dig med uppställd pump och every model och skiten? Aldrig V70. Ja, du hade tagit Mercan för det. Ja, ja. Alla hade, det om du hade fått välja rakt fritt, vad hade du tagit då? Mellan alla bilmärken, alla ja, bilmodeller. Ja, allt, allt. Ja, en Porsche. Oh shit, nu vart det GT4. Lite dyrt. Okej, okay, men vi tar en rimlig bil. Vad hade du tagit då? En RS3. Rimlig bil, vad tjänar du i månaden om jag får fråga så här lite? Jag är från Skatteverket, jag ville bara säga det. Ja, men alla mina pengar har jag tjänat vitt och lagligt. Rätt svar, min gode herre. Du får ha en fortsatt trevlig påsk och sen önskar jag dig en god jul, gott nytt år och glad midsommar. Allt i dig också. Den här var ganska fin, jag ska inte ljuga. Bra fälgar, gött stuk, lite sån här. Oj, nu ska det, nu är det någon som kan sno den, kolla! Det är någon som ska sno den. Nu har vi en liten tjuv här på G. Nu är han igång och ska sno den. Ja,
Aj, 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 aj. Ingen nyckel i den. Oj, nu jävlar ryker bärsen. Stackars den som äger den här. Vad har du att säga till den som äger den som jag? Det är en bra fråga. Är du tjuven? Va? Är du tjuv som ska slå bärsen? Ja. Det är så jävla slut. Ja, nycklar sökes. Köpa 90 papp, den är din. Jag är den först gamla. Nej, men nycklarna är faktiskt. Nycklarna är faktiskt till kameran. Men så fort vi har klippt av nu, då kommer det inte finnas några nycklar. Nej. Katt. Säg katt. Säg katt. Mjau, mjau. Mjau. Är du här för att hitta Jesus? Ja, det är. Tyvärr. Tror du att Jesus finns? Nej, men det här... Ja, tyvärr. Men Jesus är min kämpare. Jesus är mitt allt. Jag älskar Jesus. Jesus, alltså, jag hatar alla som inte tror på Jesus. Jesus är min bästa kompis och Jesus är mitt allt. Vad tror du istället på för Jesus? Jag gillar damer, diesel, dansband, gör jag. Damer, diesel och dansband, det går inte ihop. Det är bara bensin, Mercedes och Mercedes. Alltså Jesus, han har gett mig Mercedes, Mercedes och åter Mercedes. Här står de här. Och så står de och pratar Mercedes. Ja, jag har en OM603. Håll käften. Jag har en OM6 M104 har jag. Håll dig borta med frisyren. Och där grävs en pojke bort. Och nu är det nog fan vilt alltså. Vad gillar du för bilar? Svarta bilar. Åker du 740? Nej. Vad åker du? Vad åker vi? V70. Var du tvungen att fråga vad ni åker? Men jag kom inte på riktigt. I så fall åker du på helt fel plats. Du ska vara på typ... Jag vet. Stockholmsveckan på Gotland. Nej, jag vet vad vi åker. Ja, vad åker ni då? V70. Ja, vad är det för motor? Ja, det vet jag inte, men... Ja, du är på helt fel ställe. Är det bra? Det är bra! Hur tycker du om A6 på en skala 1-10? Det är jävligt sunkigt alltså! Poliserna förföljer mig. De står här bakom mig just nu och spanar på mig. De vill ha mig till sin mobila fyllecell. Så jag känner att jag är lite utsatt område just nu. Nej, de drog. Nu jävlar, nu vart det fest istället. Okej, då känner jag så här. Ja. Är det gött att leva i en pisslåg skeva? Ja, men det måste jag säga. Åker du i den här pärlan? Ja, tyvärr så äger jag han också. Varför är du inte på Norge-resan? Jag åkte åt fel håll. Vi är på A6 nu. Ni ser att det är jävligt mycket stök bakom oss. Micken håller på att dö. Vi måste avsluta. Jag tackar alla er som har kollat på det här. Det är helt stört att ens orka där, för det är så jävla kallt ute. Men ja, man får helt enkelt stå ut. Kanske syns nästa år om jag inte har blivit för gammal. Ja, vi klipper nu så får ni bara se ingenting. Godnatt från oss här på A6. Kreditligan. Prenumerera kanske om ni orkar, annars bara skiten i det. Här bakom är det mycket stök. Hej då. Nu vill jag bara störa eran jättebra film. 5 får jag hålla. 5. Nej. Men då. Stanna. 5 snabba med, vad heter du? Simon. Ja. Vad är din favoritfärg? Blå. Och favoritbil? BMW. Det är bra val, det har jag med. Jättebra val. Vi måste hitta någon som är snygg. Där. Där kanske vi har det. Mikael håller på att dö. Vi måste avsluta.